Ja, Peter, till lucka vi förra matchen och gröpen. Jo, tack för det. Det var fantastiskt. Ja, det var fantastiskt säger du, men ankra lötna så smultes du, ankra lötna kokade du, ankra skumade du. Först du jagade allt som man ser från toppen i rabatten jagade det just ner. Ja, det kan man gott säga. Det gör ju ofta att stanna så i linjen nu. Sånt att det går väl så här man det gott, det går illa. Men man spelar väl så man då. Faktiskt är det gott. Men så då man får sån buttar dömingar mot sig. Han är ena då blir rätt lite. Jag domaren inrömmar det fel, men han kunde spröjta det. Och jag vet väl han kunde spröjta det. Men jag trodde bara så lätt att affära. Det blev nog syrtera. Men nu är det bara glädje nu som här. Ja, öliga glad. Jag hade det var en god final alltid. Men det som man kanske ser förrjun till det att det första lagarna inte lukar går mot som är lagar. Och i förhåll till serien att det här var ödlin i förrjun här var helt oluxaliga gå serv. Och hvis man klarar att få motlagarna förrjun att ta väl mot serien så alltid man kan komma otroligt långt utanlands. Så en god distral, väl spalt allt. Vad är det som gör månen och SO och resten? Sedan stort så är Annika Stonkon. Här var en simpelthen. Här var en simpelthen, ja. Hon kan heva bultar. Här motdukker ganska inte så väl. Hon tuskar efter där man om hon för skrejan jag vötlen så klarar ni heva en uppland alla bara som kan slå ner i golvet och ta halt i emot. Alltså är det synd innabilar, det sista. Jo, men det är bra. Ja, Peter, en annan för tack för och hjärtligt lucka. Tack för det.